Häng med på en picknick. Nu med vännerna vi far i vår Barbie picknickar. Picknickluckan öppen, sitta bak din stol. En barstol till Kelly som njuter av sol. Öppna här bak så ska du sen få se en uppfällbar grill, vilken bra idé. Sen är det dags att packa ner allt vi har, så åker vi strax i vår Barbie picknickar. Allt på bilden ingår i Barbie picknickar och du sätter ihop det själv. Nytt från Mattel.